Hej, Anders från Canon här. Nu presenterar vi våra nya provskrivare. Pro 300 och Pro 200. Två fantastiska AT+-skrivare för entusiaster och yrkesfotografer. Skillnaden mellan de här är att i Pro 200 så har vi dye black, 8 separata kassetter. Och i Pro 300 så är det pigmenterat bläck, 10 separata kassetter. Det nya bläcket ger i båda skrivarna en bättre färgåtergivning och en bättre svärta. Pro 200-skrivaren passar bäst för den som skriver ut på blanka media, glossy papper. Medan Pro 300, den ger bättre utskrifter på konstnärspapper, fine art papper. Båda skrivarna har USB, de har wifi och de har Ethernet-anslutning. Vi har ett väldigt enkelt arbetsflöde via den plugin som levereras med skrivarna som heter Professional Print och Layout som fungerar alldeles utmärkt med Photoshop och Lightroom. Vill du läsa mer om våra skrivare och vårt övriga sortiment så titta gärna in på canon.se. Tack!